ett par minuter han kommer ut till Malmö centralstation som är slutstation för detta tåget. Och resan är på den slutet vidare mot Köpenhamn. Välkommen till mitt hem. Välkommen till Malmö. Ingen annanstans i landet finns det en lika stor blandning av människor med så många olika bakgrunder. Och det är just det som utmärker Malmö idag. Stadens mångfald. Men det finns också en annan sida till detta. Idag lever det i Sverige ett stort antal människor som står utanför samhället. Gränser mellan människor är idag det största problemet vi har i samhället. Och det har lett till att många inte kan bli, eller känner att de inte kan bli, likvärdiga resten. Förorten är idag en osvensk plats i Sverige och det är här vår resa i letandet efter förståelse för varandra börjar. Förorten för mig, Rosengård, områden som Hermosdal, Sofielund, det är liknande områden liksom i Malmö. Områden som dessa områden, Rosengård, det är områden där jag tror jag aldrig sett så mycket mångfald som det finns i dessa områden. Och det är så jag känner att min uppväxt har varit. Hade jag inte bott i dessa områden så hade jag aldrig kunnat umgås med chilenare, med bosnier, med araber, med turkar, med kurder, med zigenare, romer, med alla dessa människor med såna olika bakgrund. Att umgås och kunna ta del av deras matkultur, hemkultur, äta olika maträtter varje dag. Det gav mig så mycket, du vet. Det är mycket man lär sig här som man inte kan lära sig någon annanstans. Och det är inte bara att det är dåliga saker, det är mycket roliga saker också. Jag kan säga att hade jag bott i ett bra område så hade jag inte haft en tionde lika kul som jag har haft här. Jag trivs väldigt bra och det är en gemenskap där och man känner att man har sin släkt där och man har alla vänner och man har växt upp i trygg miljö och allt. Så jag trivs verkligen där. Är det bra? Ja. Vad gör ni då? Vad leker ni? Vi gjorde många buss. Jättemycket buss. Det var en stor del av vardagen. Alltså, vi hade BMX på den tiden. Och vi brukade cykla ut i the rich kids area. Liksom, och vi hade latrintunnor som vi tömde. Och cyklade runt i de rika områden där det fanns polar. Vi hade Thunder Kings och Kina Puffar som vi stoppade in i bajspåsen. Proppade in genom brevlådan, tände fyr och ringde på det. Sådana sjuka grejer. Det var mycket bizarra grejer. Fast skämt att säga det liksom. Jag hoppas ni alla där ute förlåter mig för det som hände. När man var liten, man spelade fotboll, man rappade, du vet. Man var med människor, kompisar från alla sorters delar av världen. Och vi tillsammans kunde skapa någonting tillsammans. Tillsammans, det var underbart. Men jag känner att det problemet som fanns, det var väldigt mycket att man tyvärr fokuserade på negativa saker i området. När man skulle läsa tidningen så stod det aldrig liksom något positivt. Det stod alltid liksom rån, knark, misshandel. Det var väldigt mycket fokus på det negativa som man hela tiden kände. Vad fan? Det är minsann inte bara negativa saker här. Det finns mycket som är positivt. Men varför vill ni inte fokusera på det? Och det är ju på grund av att man är svarta föret i samhället. Och man måste alltid skylla alla problem på något. Jo, det är bra för Rosengård. Är det bra? Jag känner mig mycket bra. Stolt över Rosengård. I Rosengård där? Alla är tjuva. Alla är bra. Det är bra. Vadå, det är bra? Skojar du tvärtom? Okej, det är bra.
så finns det problem, självklart. Problemen är inte skaffade av folket där, utan det är problem som samhället har skapat, vilket är att man är utanför. Att vi inte får möjlighet att bli en del av centrala makten. Att det är segregerat. Många av Malmös förorter byggdes i andan av folkhemmet och 70-talets miljonprogram. Bostadsbristen och påtrycket av arbetarklassen tvingade staten att snabbt bygga bostäder för en stor folkmassa. Resultatet blev betongblocket. Vad man kan glömma bort är att dessa områden såg samma ut på 70-talet som de gör idag. Det är bara ansikten som bor där som har förändrats. Fast förorten var en positiv tanke där alla skulle få leva modernt, blev den snart i området för de fattiga och utstötta. Det var billigast att bo där, vilket gjorde att de som var tvungna att bo där blev kvar och de som hade råd flyttade bort. När flyktingvågen kom till Sverige satte man de nya svenskar på områden som Rosengård, som redan då hade en dålig stämpel. Slutet av 90-talet och 2000-talet, inga svenskar, nästan majoriteten invandrade. Och svenskarna kanske blev rädda för det okända och flyttade bort. Och murarna idag som finns mellan Rosengård och resten av samhället är mycket starkare än hur det var för 10 år sedan. Så problemet är inte på de nya svenskarna, utan problemet är samhället i sig, att det har blivit mer segregerat idag. Vad tror du att de tänker om folket på Rosengård och Rosengård för sig? Ja, alltså de ser ju Rosengård självklart som problem, alltså problemfyllt område. Det är bara utlänningar. Det är hela tiden bråk, hela tiden, alltså att alla problem ligger där. Men alltså, Rosengård är inte så farligt egentligen. Alltså jag bor ju där, så jag kan ju säga lätt att alltså, hade man kommit dit, så det är inte så att du blir direkt attackerad där bara för att du kommer och besöker Rosengård. Samhället och media har i runt 40 år koncentrerat sig på Rosengård. Samma egenskaper som finns på Rosengård finns också i andra stadsdelar. Men det är att människor och medierna fokuserar sig så mycket på Rosengård som gör området speciellt. Denna syn utifrån förstärker problemen som existerar och segregerar människor allt mer från resten av samhället. Jag tror det finns några hinder för folk som kommer från till exempel Rosengård eller förorter för att just förverkliga sina drömmar? Klart. Jättestora hinder. Jättestora fördomar. Alltså, folk blir rädda. Tänk dig mig, du vet. Pilamsparken klockan 3 på natten. Jag vill ut och jogga, liksom. Jag är en idrottsman, du vet. Jag kan inte göra det med en luva på mig. Alltså det går inte. Inte en chans det. Jag kan inte springa från mitt hus till centralen i hög hastighet för att ta tåg. Alltså polisen hade förmodligen stannat mig på vägen. Eller folk hade stirrat eller ryckt åt sig sin väska på något sätt. Man dömer Rosengård efter utseendet. Efter vem som bor där och de fördomarna som finns gentemot de som bor där. Att man tror att folk som kommer från Mellanöstern, som kanske har det utseendet jag har, eller folk som kommer från andra delar av världen, inte är lika civiliserade som västvärlden. Den fördomen har alltid funnits mellan öst och väst, och den fördomen finns även i Sverige. Så det är därför man har den bilden av Rosengård, för det bor människor som kommer från dessa delar. Vägen till succé är längre då du automatiskt kommer från ett område som heter Rosengård. Det döms du alltid efter ditt namn och ditt utseende. Men när man hör ordet Rosengård och en arbetsgivare hör det, så blir det automatiskt, oj, ja, men det kanske inte är bra om jag anställer denna personen. Vilket gör att de här indirekta fördomarna gör att folk är därifrån har ännu mer saker och ting att kämpa gentemot. Majoriteten är faktiskt hela medborgare som betalar sin skatt varje månad. Betalar hyran. Och sen så finns det vissa nissar som gör det. Beter sig illa liksom. Och anledningen varför de beter sig illa, som jag sa till dig, det är för att de inte har något jobb. Alltså hade de haft någonstans att vara klockan 8 eller 6 morgonen, en lön i slutet av månaden, då hade de ju fan gjort det istället. Det är ju mindre bekymmer än att gå ut och sno en bil eller inbrott eller något sånt.